Vad var det för något? Docka, ja. Det är ögat. Öga. Nej, mun. Och vad har de magen då? Ja, det är magen där, ja. Vad är det här för något då? Jaha, är det en tutte? Elvira, vad är det för något? Pappa. Är det pappa? Nej, vad är det för något där uppe? Titta. Pappa. Är det lampa? Pappa. Pappa. Vad är det där då? Titta där borta. På hyllan. Vad är det för något? Klocka. Klocka. Pappa. Ja, vad är det? Pappa. Lampa, ja. Ja. Vem är det vi väntar på som ska komma hem sen då? Pappa. Ja, det är pappa.